Nummer 1 i Habels Viking, Johanna Lassnack. Nummer 2, Pidevallas Krabat, Erik Nordström. Nummer 3, Mitos Gold, Niklas Lovén. Och nummer 4, Upload, Adrian Colgjini. Nu ska det strax avgöras vem som blir hästarnas mästare 2023. Och det handlar alltså om autostart i det här loppet. Och hästarna kommer först att gå ett långsamt varv bakom bilen som sedan släpper iväg hästarna. Och då är det 1140 meter som gäller som distans. Här kommer Malin! Hästarnas mästare 2023 ska nu avgöras. Det är den sista grenen kvar och det är alltså trav. Här är Jessica Pilenberg med mig som är vd för Sköna Bäck. Välkommen. Tack så mycket. Och du är ju monterryttare och de har då travar fast uppsutten travtävling. Men det, du har ju full koll på det här. Vad är det som gäller nu? Ja, nu ska de ju samlas här bakom startbilen och det är lite spännande moment att se att de kommer fram och hamnar på rätt plats här nu. Så de kommer att köra ett långsamt varv här nu först, där de hinner känna lite grann på hästarna. Normalt så samlas man ju upp och släpper här direkt vid start. Men nu kommer de att köra alltså ett långsamt varv först så att de hinner värma upp lite grann och komma till rätta. Och det är ju väldigt viktigt i och med att det här är hästvana, duktiga, erfarna, professionella hästmänniskor. Men de utövar nu sporter som de inte är vana vid, så det är viktigt att säkerheten går först. Och det är väl därför som man tar det här lite lugna varvet först, så de hinner komma in i det. Så att människorna nu hinner, piloterna hinner komma in i det. Ja, men precis. Så de hinner känna vad det är för hästar de sitter bakom. Och, för det kommer gå snabbt sen när bilen väl accelererar och släpper dem. Jäkla snygg startbil ser jag nu också att det var. Det gör mig jätteglad att se här. Och vad tror du om loppet då? Vad tror du om utgången här? Ja, jag tror jag Adrian vet vad han håller på med här. Så att jag tror att de gör smartast att ta rygg på honom här och försöka ta han på upploppet. Och vad är det man ska tänka på då? Ja, bilen kommer ju komma igång här nu och kommer accelerera upp till 55 km i timmen. Så då gäller det, sen släpper vi gå vingarna ihop och då kommer det vara full fart. Så att det gäller att positionera sig och hitta en... Det är nog vissa som vill komma till ledningen där hästarna trivs. Så att det ska bli spännande att se hur de, vilket upplägg de kommer ha här nu. Mm. Då ska vi lämna dem i fred och så ska vi koncentrera oss på loppet. Nu det avgörs. Ja, nu ska det alltså strax avgöras. ATG, hästarnas mästare 2023. Där det alltså i första hand handlar om Erik Nordström med 8 poäng och Adrian Colgjini med 6 poäng. Erik Nordström sitter bakom nummer 2, Pilevallas Krabat, och Adrian Colgjini bakom nummer 4, Upload. Och så har vi nummer 1, Habels Viking, Johanna Lassnack, och nummer 3, Mitos Gold med Niklas Lovén. Och nu har vi cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Och där lämnar startbilen fältet. Det blev en jämn start. Invändigt Johanna Lassnack och ett Habels Viking. Utvändigt nummer 2, Erik Nordström på Pilevallas Krabat. Och längre ut är Niklas Lovén och 3 Mitos Gold. Och där bakom avvaktar då Adrian Colgjini med nummer 4, Upload.
Tuff körning i den första kurvan. Det är väl nummer 3, Mitos Gold och Niklas Lovén som försöker ta sig förbi. Nummer 2, Pilevallas Krabat och Erik Nordström som håller frambenen invändigt och fortfarande är i ledning. Fram som 3 då, Adrian Colgini med 4, Upload. Och sedan nummer 1, Habes Viking, Johanna Lassnack. Nu är de sida vid sida där framme. Invändigt Erik Nordström och 2, Pilevallas Krabat. Utvändigt Niklas Lovén och 3, Mitos Gold. Och där bakom då, Adrian Colgini som nu sätter in stöten med nummer 4, Upload. Liten lucka till 1, Habes Viking, Johanna Lassnack. Nummer 2, Pilevallas Krabat, Erik Nordström. Nummer 3, Mitos Gold, Niklas Lovén. Och nummer 4, Upload, Adrian Colgini. De kommer 3 stycken här nu i bredd in på upploppet. Invändigt Erik Nordström, utvändigt Niklas Lovén. Längst ut, Adrian Colgini. Niklas Lovén är först med nummer 3, Mitos Gold. Och han har någon längd till nummer 4, Upload och Adrian Colgini. Niklas Lovén är först i mål. 3, Mitos Gold.